Start 80, öppen vänster 1, halv lång 50. Höger 2 minus, halv lång 50. Vänster 5, 70. Vänster 60, krön 80. Öppen höger 1, 70. Vänster 3 till smalt 20. Höger 2, 50. Kort höger 4 till vänster 5, halv lång, nyper 40. Höger 6, 100. Håll vänster till kort höger 5, 120. Vänster 4, nyper 3. Till höger 4, öppnar 160. Höger 4 plus 160. Litet krön 80. Vänster 4 200. Vänster 6 över krön till vänster 5, håll in i kort höger 5 200. Höger 6 över litet krön 70. Kort vänster 6, i kort höger 5, 100. Krön i vänster 4, smalt. I höger 5, till vänster 6 över krön, 60. Höger 6 över krön, höger 6 till krön, 100 kinks. Vänster 6, 120. Vänster 5, håll in 20, höger 4. I vänster 6, 80. Vänster 3 till höger 4, halv lång. Nyper till kort vänster 5. Till höger 5, break vänster 2, halv lång. Till höger 5, mål. Otroligt tuff sträcka. Sex tiondelar långsammare.